Blatt. Jag heter Jarmo. Välkomna till Bastuklubben. Ett program för riktiga män. Och om du känner dig träffad, skit på dig! Riktiga män blir bara träffade av älgstudsare. Idag visar termometern på 97 grader. Fisjummet. Och medan jag får ordning på saunan så ska finska kulturjournalisten Antti Halonen ställa er svennar mot kakelväggen. Det har blivit dags för antitesen. Oj. Dagens tes handlar om svensk popmusik. Lars Winnerbäck, Veronica Maggio och Håkan Hellström. Popmusik, säger ni? Det är bara massa larvigt känsloprat kompat av någon sölig nylonsträngare. Bjask! Daru! Bellface, Boomfunk MCs. Där pratar vi örongodis. Poptakter man kan hugga ner träd till. Elektroniska slingor som låter som gamla modem. Det är balsam för själen. Finland är inte bara de tusen sjöarnas land, utan även de tusen lårvikarna. Och då pratar jag om kvinnor. Riktiga kvinnor. Här kommer femininitetinen med Mirva. Det är en riktig kvinna. Moi. Att svenska män gillar svenska kvinnor ingen slump. Lika fjoll och leka pest. Men ska du kova en finsk man, behöver du lära dig lite finsk grooming. Idag. Behåring. En riktig kvinna visar mannen att hon sitter i allt. Och sitter han i det, då kan han sitta på sig. Och kom ihåg, hellre en finn i pannan än en svenne i röven. Nu har temperaturen i saunan stigit till den grad att det har blivit dags för heta stolen. Och i heta stolen ikväll har vi Kjell Bergqvist, teaterfjollan. Välkommen, ja. Jävla svenne. Ja, tjena. Du, vad är det för jävla polacker du har anlitat för att bygga bastu? Ser ut som ett jävla fuskbygge. Vad fan säger du, svenne? Den här saunan har min pappa byggt med sina bara fötter. Hörru, ta och tagga ner lite, va? Det var ett jävla skämt. Ja, ni svennar ska alltid kämta om allting. I Finland skrattar man en gång per dag. Det räcker. Ha, så. Det var allt för idag. Och jag sitter i om ni lärt er något eller inte. Men kom för satan ihåg att stänga dörren på vägen ut, svenne!